34 i matet B, 1343 i matet Aryd, 1344 i Gyll. Vad säger den? Skriv i blockform. Så har vi A där. Här har vi 2,5. Så det finns 2 hela. Kan ni göra så? Alltså 2 hela. Så har vi 5,5. Eller vad man kan göra. De som kan, så kan ni multiplicera den och addera den. Så 2 gånger 2. Där 2 multiplicerar med 2 och addera med 1 är 5,5. B. 2 1/3. Så har vi 3/3. Addera med 3/3. Addera med 1/3. Så får vi 7/3. Eller multiplicerar vi och adderar där. Så 3 multiplicerar med 2 är 6. Addera med 1. Det är 7/3. Ni får använda vad ni vill. Vilken metod vill ni ha? Ska vi titta. 1 4/5. Det betyder vi har 5/5. Det är en hel. Adderar med 4/5. Och blir det 9/5. Eller 5 multiplicerar med 1 är 5. Adderar med 4. Det är 9/5.